Välkommen till vår anrika bank. Här jobbar vi hårt för dig och dina behov. En tradition som präglat verksamheten i över 100 år. Våra försäljare har en viktig uppgift. Att få dig att välja våra egna fonder och sparprodukter. Så att vi kan tjäna mer på dina pengar. Känns Gammelbanken onödigt fyrkantig? Gå din egen väg med Nordnet.